hej och välkomna tillbaka till min lilla kanal här på YouTube. Nu är vi väldigt nära mitt ansikte. Jag har tackat ner en karta som heter Jurassic World. Och det ska helt enkelt vara command blocks i en sorts custom map. Det är ingen adventure map, eller det kan man väl säga att det är. Men det är mer så att man ska titta på dinosaurier. Och allt är gjorda med command blocks. Det är så coolt. Jag hittade att Optifine förresten, ifall ni undrar varför gräset är nere här på sidan, liksom på sidan av boken. Och jag kan zooma också, just det. Så det får jag installera Optifine. Så den här kartan finns att ladda ner i videobeskrivningen. Och vad jag vet, jag har inte kört den här innan. Jag har bara tittat lite vad det kan innebära. Och det är att man ska åka på den här rälsen genom Jurassic World och titta på dinosaurier. Och allt är gjort med command blocks. Så att liksom dessa custom dinosaurier, om man säger. Här fanns det inte så mycket. Det var en knapp, okej. Okay. Oh, det var en hiss! Okej. Nej, men vi kör väl vidare då. Nu ska vi njuta av Jurassic World. Den jurassiska världen. Titta! Det står Jurassic World där ju. Ah! Den öppnades! Nu vet jag att jag har dragit ner player här. Jag var beredd på att skulle åka vagn. Så drar ner player här. Det är den som vagnen låter dubbelt när de har den på 100. Ja, ja! Så nu är vi första framme vid första dinosaurien. Var det där borta då? Det stod inte någonting, va? Ja, det är jättesvårt att se vad som står på skyltarna. Velociraptor in! What? Det här var inget glasblock. Det här var ju en dörr. What? Akasia dörr? Hur fan gör de det där? Är det så påtvingat texture pack? Det måste det vara. Som ligger inne i kartan på något sätt. Ja, den första dinosaurien ska i alla fall finnas här. Eftersom den är en stor pöl. Jag antar att det är den stora biffbussen. Vågar man hoppa ner här? Där! Titta! Där är den! Så ståtlig. Sen vet jag även då att jag har en bok här som heter Portal Book. Där kan man teleportera till alla dinosaurierna. Så vi har alltså Main Street Feeding Show. Det är väl där jag är nu kanske. Mainland. Mososaurus. T-Rex. Innovation Center. Avier. Ja, det finns ganska mycket att kolla på den här kartan. Men det var en knapp där. Jag tyckte väl jag såg den. Ah! Då åker man ner. Aha, då ska man stå typ. Så, så åker man ner där. Så, coolt! Så kan man titta noga här. På dinosaurien. Varför låter det som att det är någon sån här lava som blir vatten? Eller sten menar jag. Det är skitskumt. Åker man bara upp där, okej. Okay. Titta vidare. Här, ja då gick man just det. Ah, man kunde gå upp här. Såklart ja. Här är knappar! Vad gör de här då, man tror? Den rör på sig. Men frågan är vad den gör för någonting. Jag tror inte den gör så mycket mer än att den flyger runt. Har den ögon? Ja, det hade den. Alltså, det ser ut som en val. Det är ju inte som den där stora i Jurassic World som... Ja, det var en... Ja, det var en liten... Mat där. Oj. Okej, okay, coolt! Eller om man trycker på den här då. Oh! Vad coolt! Det är en animation! Time set 0. Difficulty 0. What? What? Ah, dinosaurier jag flög upp! Nu gjorde jag något riktigt dåligt här. Nej! Jag måste starta om kartan! Alla dinosaurier flög upp! Jag ville bara bli av med alla zombies! Okej, jag startar om kartan. Ja, då var jag här igen. Ingen dinosaurier i luften. Dinosaurien är där. Och då ska vi mata den här igen så får vi se vad som händer. Då kom det mat upp där. Det är typ någon knubbsäl eller någonting.
Nej men titta, det är en dinosaurie. Jaha, eller vad säger jag? Det är ju... Det är så de har gjort det. Det går liksom på räls. Och så åker den upp. Det där var jättefult förresten att han satt fast där. Okej. Okay. Det är alltså... Ja, det var ju... Snyggt. Ja, det är coolt att den äter där. Skitfränt faktiskt. Porcarita. Hände inte ett skit. Porcarita ville. Null and void. Jag vill inte gå in här, man blir instängd ju. Creepersoria Theater. Ah, ja, det här är ju huvudgatan. Där alla blir uppätna av såna här flygödlor som kommer. Eller vad säger jag? Det är spoiler alert. Fast filmen har ju funnits ut hur länge som helst. Ni borde ju sett den om ni varit intresserade. Tyrannosaurus Rex Kingdom. Oh, fast det här då? Innovation Center. Oh! Teleporter Deluxe. Okej. Okay. Fast jag ville kolla på T-Rex Kingdom, precis. Under construction, restricted area. Chest is locked. Åh! Oh! Ska vi gå upp till T-Rexen på den här hopptrappen här. Man får liksom krypa upp för en gång. Det är jättebra för speciellt gamla människor som har jättedåliga ryggar. Är det en T-Rex här? Någon... Oh, man kanske kan mata T-Rexen där med någonting i dispensen. T-Rexen, vart är du? Hallå? Precis som i filmen så ser man inte den. I alla fall i första filmen. Då ser de inte T-Rexen. Blir de jättebesvikna för det finns inga dinosaurier där. Men sen när regnet faller och åskan börjar slå till. Då jäklar, då kommer det dinosaurier. Innovation Center. Oj, får titta där då. Men, ge upp det bitte! Så. Pudrutrutrun. Är det här det ska finnas en typ hologram? På dinosaurierna. Men vad är det här? Dovosaurus. DNA. Ja, det här var jättefint. Men det var inte mer än så här. Vad tråkigt. Work in progress. Så de är inte klara med den här kartan helt enkelt. Så mycket vet jag. För det är version 0.3. Men det är ändå coolt att de har gjort väldigt mycket här. Var det slut där eller? T-Rex Kingdom. Chest is locked. Innovation Center Aviary. Vad är det här? Vad är det för block? Glas? Ja, det var ju fint. Hoppas jag inte blir uppäten när jag springer bort härifrån. Från allting. Jaha. Kan vi åka båt här tydligen? Kom igen då! Tröga båt! Men jag tror inte att man ska åka iväg med båten faktiskt. Det känns som att det där var... Det där var slutet på någonting. Om man följer den här då. Lilla stigen så går till Evert. Så tar den slut här. Ja. Väl planerat. Här har de inte ens satt någon räls. Men det ska väl gå räls över hela skiten antar jag. Timeset 1. Jaha, vad har vi mer då? Det var ju där. Det var ju cruise. Criterius cruise. Criterisaurus cruise. Men då kanske man ska åka här i alla fall då. Åh nej! Nej, gick den sönder. Okej, då springer vi istället. Det känns inte som att det skulle vara någonting här. Vad tråkigt att det fanns bara en dinosaurie. För jag såg ingen T-Rex. Men måste jag... flyga istället då? Det börjar regna också. Ooh! Titta här! Nu hittar vi någonting. Hur kommer man in hit då? Här. Här. Och sen är dörr. Men det var ju där, det var ju! Innovation Center! Jaha, det var den domen där, okej.
Men jag vill titta på T-rexen. Det måste finnas T-rex. Hallå T-rexen. Du var här här borta var du. Här. Hur matar jag T-rexen då? Har jag missat någon knapp där inne? Nu är det väldigt farligt att man liksom öppnar upp fönstret när det finns en T-rex där borta. Ah, titta här. Nu snackar vi. Knapp! Ja, nu har de fått fram ett matobjekt i alla fall. Men vart är T-rexen? Det är frågan. Där är han! Fy fan vad snygg! Åh jävlar vad bra! Det här måste jag se igen. Alltså han äter med rumpan. Eller typ med benen. Åh, det var den snyggaste T-rex jag sett i mitt liv. Vad har de gjort det här? Ni vet att det är en zombie som styr den. Här. Det förstod jag så mycket som. Men hur liksom bygger de upp en sån här och animerar den? Det är ascoolt hur man kan göra det. Är det någonting i den här? Nej. Massa goat. Det är klart det är goat. Where's the goat? Okej. Okay. Jag tror det var klart faktiskt. Jag tror inte det var så mycket mer än så här. Fint det. Vi ska titta hur fint det är när man drar på en shader. Titta, nu blir det ännu bättre. Lite svårt att ladda upp världen bara. Så kolla på T-rexen med shaden. Om ni undrar varför jag inte använder shaden från början så är det precis på grund av de här anledningarna. När det blir stora redstone-kopplingar och så, eller mycket som händer just med blockuppdateringar, då fastnar det, då blir det stora hål i världen och så. Jag kan gissa till exempel här, den här trappan, den kommer typ inte synas. Oops, nej, precis. Det syns inte med blockuppdateringar. Annars är det väldigt fint med shaden. Särskilt nu när det är så här foggigt. Det är fint också. Men ja, det var Jurassic World. Jättekul karta. Hur öppnar man den här då? Är det på den här knappen? Nej. Nej, vänta nu! Vool. Jag måste testa vool. Nej. Det var ju ben! Det här är ju yellow wool. Jag håller ju en T-rex! Vilken är söt! Vad är det springs? Undrar hur de har gjort det här då? Ja, de har byggt upp det på samma sätt som T-rexen antar jag. Ja, det är en riktigt cool karta. Skitfränt. Iron bars. Suttar jag ner alla kroppsdelar här. Till den där så han får äta upp det. Dino respawner. Ja, men titta här. Nu hittar vi någonting. Pterodactyl. Och så den. Vi ska respawna alla dinosaurier. Men då kanske jag måste trycka av Indominus Rex. Ah, okej. Okay. Så. Go back, dino respawner. Ja, go back. Coolt. Men det är inga flygödlor här, det var ju synd. No flying flying eagles. Men T-rexen är kvar antar jag. Nej. Den är nog här borta. Där står han. Men det är bara en halv kropp. Så det är coolt. Ja, det är så fränt när de gör såna här grejer. Tack så mycket för att ni har kollat. Ni får jättegärna ge den här videon en tumme upp och lämna en kommentar i kommentarsfältet. Så kommer det komma fler såna här coola custom-kartor, mer one command block video och så vidare. Så att ni själva kan testa det här och uppleva allt coolt som man kan göra i Minecraft.
För Minecraft är inte dött på långa vägar, utan det finns så mycket, mycket att upptäcka. Och så coola grejer som folk gör nu när de har gjort nya commands och... Alltså ja, det blir helt nya spel i stort sett. Förutom att det är samma blockiga, fula grafik då. Här står en T-Rex! Ska man kunna titta på den egentligen? Ja, det kunde man kanske. När man gick här, kommer man titta. Jättefint. Chassis långt. Okej, ha det bra! Hej då!